Till Tiffin. Och det är så fan. Det är så fan. Det var kul de var. Va? Och jävla roligt de var. Och jävla kul de var. Ah. Ah, jag får fart. Vad kul de har. Va? Vad kul de har. Vad jävla kul de har. Tiffin, hon är 3 år. Tilly är 6 år. Tilly är granne. Vår bästa granne faktiskt. Bara 100 meter härifrån. Hon håller på att göra om huset. Taket. Hennes man dog för 1 år sedan. Knappt. Oh, jävla roligt de har alltså. Vad kul de har. Jöka kan alltså leka jävligt bra. Tilly har lärt, eller Tiffin har lärt Tilly att leka. Och trött hon är. Hon höll på att kolla vippa för en vecka sedan. Ja, nej, stopp it. Ja. Mm. Nu ska vi gå ner och titta om fiskarna lever. Ja. Här är trädgårdsmästaren. Håller på, ska laga, byta knivar på gräsklippan. Jävla öde. Om ni inte ser den där fisken där nere. Ja. Titta, skitkorvar. Till ut och går plantskrammen. Ja. Mm. Det ser halt ut det där. I'm going in. I make a small movie of Tilly. Louise coming, so I had to go in and make eating before she